fredag denna den 13 januari. Hördes som alltid vara här hos oss i P4 Sörmland. Jo, visst är det så. Och vi bjuder också på en hel del idag, bland annat trafikinformation om en liten stund. Och Radiosporten och Dagens Eko är bara en del av våra inslag här i full fart fredag. Och du hör Bosse Svennerbäck och Göran Gustafsson. Tjena grabbar, vad är det här? Är det fest? Ja, jag tror det. Vi är bjudna på party, förstår du. Aj, får man ta sig en klämtar här i full fart fredag? Ja, vi kan väl gå in och fråga. Ja, vaktmästaren? Hallå? Hallå, ja. Hallå, vaktmästaren? Ja, jag kommer. Aj, ja. Kul. Ett gäng rödögda russin i baren på varsin stol.